Ja, om inte vad jag sa då. Då sa jag, hallå allihopa och varmt välkomna. Det är så att jag är nere i 3,1 miljoner. Ajajaj, jag har slösat 200k, 300k ungefär på en SBC. Och inte vilken SBC som helst, utan David Luiz. Jag har nu gjort alla tre och han har blivit uppgraderad. Hans 88 var tydligen inte det kortet som skulle vara där, utan det skulle vara ett annat 89 rated med mycket bättre stats. Så jag kände att vi behöver en ny mittback och det är dags att skaffa honom. Vi kan se på hans kort här, 89 rated, vilket är helt okej. En 89 funkar riktigt bra, riktigt bra pace, riktigt bra försvar, bra fiskkoll. Han hade nog funkat som en CDM faktiskt. Så att vi kan börja med denna. Det har tagit lite tid att göra den, men den är här nu i alla fall. Så här ser första ut. Tänk på att den här är väldigt dyr. Speciellt nu när marknaden är helt, alltså, skadad. Här har vi standardikon. Jag hoppas att det gömmer sig en liten Eusebio, en liten Pelé, någonting sånt bakom den. Vi kommer inte öppna den idag, vi kommer öppna den imorgon. Det här är andra laget. Allt det här har jag tagit på Footbin, inte sponsrat såklart. Så vi lämnar in den och den får vi guldspelare på ett Elite. Och så tar vi sista. Den här kostar hela 150k att göra. Vi behöver lite Felipe här. Nu har jag inte många spelarklubben och vi har inte mycket coins kvar heller. Jag menar, 3 miljoner är fortfarande mycket, men vi hade ungefär 4 miljoner för hela den här SPC:n kostar 300k. Jag vill bara att vi får någonting bra ur de här packsen som gör att det blir lite värt det ändå. Så, har vi thumbnailet? Alltså det är riktigt bra kort. Nu ska vi se walkhjälten. Varför har jag Sverige-kittet? Okej, stund samma. Jag vet inte hur många flashbacks jag har gjort. Jag tror att det är typ 4 stycken. Jo, 4 stycken är det nog. Så har vi gjort honom och så kommer vi sätta honom på mittback istället för Varan. Varan är nere på 70k nu. Det är sinnes. Jag köpte honom för typ en vecka sedan eller så. 2 veckor sedan kanske. 120k köpte honom för. Nu är han nere på 80k, det är galet. Alltså han har gått ner så mycket i pris. Jag har ingen aning varför. Så vi ska köpa det ske också. Av någon anledning så har han gått upp i pris. Så det är som att marknaden är emot mig. Jag vet inte vad. Någon bra ur dessa paketen. Någon bra. Det var inte så svårt att fixa. Första megapaketet. Vi ska öppna 3 paket idag. Ingen walkout för första megapaketet. Jag vill ha en board, det är bra. Mina fingrar bröts och det känns inte bra. Carrasco, har någon fått honom detta FIFA? Det måste ha någonting bra. Jag vill komma upp till 3.150.000 idag på grund av spelpackar. Andra paketet, 45k pack, tror jag att detta är, kom igen nu. Oh my god, jag börjar ångra det jävligt mycket nu. Frankrike, kom igen, var någon bra. Like I said, said Benzema. Benzema skojar, okej. 10k, det är faktiskt helt okej. Om vi får mot all förmodan någon bra ikon ur den standardikonen så kommer vi ju använda den. Och då kanske jag inte köper Eusebio längre. Då kanske jag ändrar mig. Kan vi få en Pelé ur den standardikonen? Det här är inte standardikonen, men jag vill ha en Pelé ur den standardikonen. Det är inte så svårt. Jag vet att Pelé inte är så bra för att spela som många säger. Men jag vill bara ha honom. Ska jag bli så jävla med att spela med Pelé? För det är så många frifrån. Har han varit bästa spelaren för spelet? Och så är det liksom så att bara att spela med honom i... Det är allting jag ser, fy fan. Fy fan. Åh fy fan. Åh fy fan. Åh fy fan. Vad är detta? Jag öppnat packs. Jag fick ett sälldigt guldpaket, vilket är helt okej. Men jag öppnat 55k pack. Jag hoppas att EA laddar upp för min tur för ikon-SPC:n, ikonpaketet som jag kommer öppna imorgon. Jag hoppas verkligen det. Jag hoppas det. Tack så mycket för att ni kollade på dagens videon. Om ni tyckte om den får ni ha tumme upp den. Kolla igenom alla ads och tjäna lite pengar så att jag kan få tillbaks pengar liksom till spelet. Bara till spelet, det går tillbaks till er. Så det är liksom som ett näringsliv. Tack så mycket för att ni kollade på dagens video. Om ni tyckte om den får ni gärna ett. Hejdå.